För några år sedan så ringde min mobiltelefon och jag höll då på att snickra ihop min 23:e carport ute i Hässelby villastad. Det var TV4-chefen Janne Scherman som ringde och han undrade om jag ville leda ett underhållningsprogram där man skulle skoja om sport. Självklart, sa jag. Idag, 2 år senare, så kan vi titta tillbaka på 3 säsonger med Time Out. Vi har nu tagit det allra bästa ur 32 program och varför inte kasta sig direkt in i hetluften? Det här, det är lika högt som världens bästa höjdhoppare har hoppat, 2,45. Det här, det är lika långt som världens bästa längdhoppare har hoppat, 8,95. Och det här, det är lika långt som världens snabbaste man har sprungit, 100 meter, exakt. Och om jag säger 18,29, vad säger ni då? Om jag säger 18,29, vad säger ni då? Att det blir lite körigt, kan vi säga 18,45? Nej, rätt svar är världsrekord i 3 steg. Hur bred är en normal herrhäck? Ja. Nej, Tommy, normal. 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 Alltså normal. Det är som jag 2 skinkor och så en liten springa emellan. Och hur brett är det enligt metersystemet? 1 meter. Ja, 10. En meter och så 10 för springan där. Ja. Ja, ni får rätt för det. Det är 1,20, men springa kan vara inte bli. Om 2 kulstötare stöter lika långt, hur avgörs vem som vinner? Ja, just det, då tar man och så lägger man, tar en bök och lägger ett makaroner i så får man gissa hur många det är. Jag vet inte, de har ju diskuterat om att ta bort andra stöten, men möter man inte bara andra stöten när de får andra chanser? Det säger min fru också. Ta bort andra stöten. Mäter ni då? Ja. Med makaroner i en liten bok. Ja, vi har makaroner hemma i alla fall. Alltid. Nej, men man räknar väl den som hade längst... längst makaroner. Nej, men man... Jag tror man mäter kulorna. Har du något svar på LinkedIn? Nej, är det nästa stöten eller sånt då? Det är alldeles riktigt bra, Thomas. Det var det vi menade hela tiden. Vem har sagt, ingenting är omöjligt, det är bara att flytta gränserna? Hitler. Ja. Jo, det tror jag. Det var rätt. Det tror jag han sa säkert. Det sa han aldrig säkert. Ja. Ett svar är... Hitler. Hitler fel, det är Carolina Klüft. Ja, ja. Alltså, det är väldigt lätt att reta upp sig på Karin när hon pratar så där barnsligt och säger joligt och sånt där hela tiden. Men jag menar, skojigt och joligt. Men det är mycket bättre än många politiker som pratar kanslisvenska redan från födseln. Jag vet att Kalle Bildt, när han som 2-åring smakade glass för första gången, sa pappa, nu är det ju så här att den här citronkulan var oerhört tillfredsställande. Det är så där. Det är lite osäkt nästan. Men det är lite käcka grejer ändå, tycker jag, som du gör, de här små såna grejer. Men jag tycker det är himla käckt det hon gör, hästen eller vad heter, som tävlar med Kajsa Bergqvist. Klot, häst i klote. Häst i klöta. Hon gör. Och det är lite käckare, tycker jag. Det är nästan lite grann som när du åker slalom, fast det är mer den. Stefan är också sportkommentator ju. Han är den enda som är kommentator samtidigt som han är aktiv. Hur ska du göra på Aten, har du tänkt? Ska du hoppa med det headsetet på dig då? Ja. Och så här, simultan kommentera dina hopp. Precis. Jag tar ansats. Nu jag springer mot ribban. Hoppar. Nej, det blir för kort. Jag river. Oj, oj, oj. Där var synd om mig här. Oj, oj, oj. Vad ledsen. Det här var inte bra. Vi ska se
här, vi ska se om jag kan ge oss en liten kommentar. Vad tyckte du, Stefan? Nej, det var för kort ansats. Ja, jag såg det när jag sprang mot ribban. Vad tänkte jag då? Nej, jag tänkte, vad ska jag säga till mig själv efter det här hoppet? Men ärligt, alltså, ärligt talat, på en skala, hur jävla svårt är ditt jobb, Jannik, liksom? Du bara står där och säger, okej, Christian, du hoppar på längden, Kajsa, du hoppar på höjden. Nej, nej. Hoppar jag in i kafeterian och tar ett par delikatobollar. Det är helt fel, jag bara står så här liksom. Jag behöver inte säga någonting. Jag måste ha tecken. När du gör så här till Christian, så gör du så här, så, och så gör du så. Vad betyder det? Det här betyder ju bra i alla fall. Och det där då? Det där, jag vet inte. Du gör så här. Jo, men så här, det här, om jag gör så... Och så. Så innebär att han ska flytta bak så här mycket. Jaha. Ja, men när du tror så här mycket mer behöver du hoppa för att slå han där borta. men gör så här. Så gör du så här. Gör så här. Så gör du så. Så. Och så. Betyder det? Det har inte jag gjort någon gång. Alltså. Jo. Jo, jag ser det så. Så hon står slut. Det är att Christian Dasäng är utan. Jo, alltså skräckfilmsregissör, alltså började, kan man säga, det första. Alfred. Ja, och vad heter han efternamn? Hitch. Hopp, stannade. Hitch. Ja, och sen när man får barn så Anna. Hitchamma. Ja, Hitcham, tack. Hitcham. Och sen när man får ström, vad heter det? Skak. Nej, ja, men jag tänker inte vad som händer. Ström för ett annat ord. Stöt. Nej, inte stöt, utan el. El, ja. Ja. Nej, och då har vi Hitcham El. Hitcham El Karlsson. Guroj, Hitcham El Guroj. Ja, ja. Geruj heter han. Va? Ja, men allvar, är det språkkurs eller? Allvarligt talat. En trist ort i Thailand. Om det är ljus, då är det lättare att... Dag, se! Ja, se. Ja. Och så ger jag dig en liten slant. Vad fick du då? En liten... Lova? En liten... Se, en liten, peng. Ja, peng. Se peng. Se peng. Se peng. Efternamnet, eller? Efternamnet. Okay. Förnamn. Se peng. Yang, se peng. Ja. Ding, se peng. Nej, nej. Ding, se peng. Om ni skriker mer nu så blir ni väldigt... Hes. Ding, se peng. Nej. Fast med tyst uttal. Hes. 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 Hes, ja. Ja, det är häsa. Ja. Ja. Okay. Ja. Och sen fortet det var med det var efternamnet. Alltså, var det häsa? Häsa. Nej. Så, häng med, Gunnar, häng hon med. Hon som gissar på saker, man ska hitta saker. Se, jag har... Okej, hon är baren. Meral. Vad vet hon? Meral. Vet hon inte något? Hon som är med juryn på Sikta mot stjärnorna. Ja. Se precis i fanna. Från Katrineholm. Från Katrineholm. Från Katrineholm. Ja. Göran Persson. Nej, men skit i det. Du tar en annan. Nu är det nära. Se. En liten tysk flicka springer omkring på bland fjällen. Hon heter... Maria. Nej. Ett vanligt tysk flicknamn. Ja. Heidi. Ja. Tack. Ja, tack. Ta bort H och säg ett litet K. Se Heidi. Okej. Och så ta bort i. Hesekej. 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 Heseke. Hesekej. Och sen se och peng. Ja. Säg det. Nej, det är så peng. Ja. Helvete. Så. Den fan är Hesekej se peng. Det är ingen heller här som vet vilken. Nej. Tur. Det ska, det får jag rapportera inifrån. Det är felskrivet. Det ska vara Hesekiel. Välkomna till Bosön och det spännande stavhoppet, där väl den långe yvige Thomas Pettersson får anses vara favorit. Först ut ska vara Claes Malmberg. Höjden alltså 75 cm nu, och ribban nästan smeker madrassen, och där sätter Claes fart. Bra avstamp. Undvik i staven helt visst, det var ju inga som helst problem. Thomas på samma höjd då. Testar staven. Sticker iväg där. Och liksom svävar över ribban. Det var långt över. Långt över. Claes igen. Ribban nu på en meter. Thomas väljer att stå över.
Nästan ursinnigt ger han sig av mot madrassen. Vänsterfoten i madrassen först och nej, han får ingen utväxling i hoppet. Jag tror att Claes kan känna av lite nerver här. Han har ju inte Thomas spänst och han klagade dessutom under inhoppningen över svindel och yrsel. Slänger staven. Och byter väl, ja, det gör han, till latex. Sen det kan hjälpa. Där är han iväg. Fötterna i madrassen igen och nej, det vill sig inte. Det vill sig inte i den här grenen för Claes som verkar helt urslag. Ja, nästan apatisk. Och då har ju Thomas en ypperlig chans. Han har dessutom höjt en centimeter till 1-0-1. Frisk satsning. Och visst, han är med marginalen. Thomas Pettersson tar hem en välförtjänt seger i stavhoppet. Det finns ju vissa sporter som ligger panelmedlemmarna extremt varmt om hjärtat. Robert Gustafsson till exempel är ju galen i speedway. Och på en hel fondvägg hemma så har han en jättebild av Tony Rickardsson över hela väggen. Måns Möller, han är förälskad i trav. Och Annika Andersson, ja, hon lärde sig cykla bara här om året faktiskt. Vad däremot Thomas Pettersson tycker om motorsport, det är höllt i dunkel. Sen är jag inte så imponerad heller, varken STCC eller Formel 1 och rallycross. Jag menar, det är ganska enkelt, ni vet vad ni ska. Ni, liksom, ni sitter där i bilen, det är inget som stör. Ni kan bara liksom sitta själv och köra hur fort ni kan. Jag vill ha mer realistiska motorsporter. Låt oss ta liksom Älmhult Puttgarden i en gammal risig 245, liksom, en varm dag i juli utan aircondition. Man sitter där, man har två unga bak med öroninflammation och en kärring sitter jämte som just har kommit på att hon inte älskar det längre. Och alltihopa ackompanjeras av Mora Träsk. Det är jävla bilsport. Tina Turner är en av mycket få kvinnor i den mansdominerade rallysporten. Och vägen till respekt har varit lång och bitvis krokig. Vid ett tillfälle i början av karriären så ville Tina ha med sig något i bilen under tävlingarna. Något som mekanikerna först tyckte var lite onödigt. Vad var det Tina ville ha med sig i bilen? Du jobbar som kartläsare där i det loppet. Ja. Jag vill säga, det måste vara jättesvårt. Där i det loppet, för det var bara rakt fram och sand åt alla jävla håll. Hon vill ha sån här skylt. Vägrenskörning avgör jag. Men jag tyckte det var imponerande då, för även fast du satt och hade mycket, du hann ändå att göra V-tecknet så. Jaha. Lite check. Fast det är ett teckenspråk, för det hörs ju väldigt dåligt där inne i bil. Det gör det. Och vi hade missat någon gång. Föraren uppfattade inte vad jag sa. Men du pratade värmländska då också? Nej, jag har dialektfilter då. Okay. Det kan du skaffa! Det kan du skaffa! Ja, nu är vi inne på det där igen, fast vi tar ett J istället för ett M. Ja, alltså, nej, alltså det som kvinnor har som inte män har. Okej, okay. Alltså, det får du säga. Inte M då, utan J. Just. Juttar. Ja, jutta. Juttar. Och när man är liten på tyska, vad säger man då? Klein. Och klein. Och så, hur ska jag få fram det? Ja. Bra. Vad tycker panelen om Formel 1? Alltså, vad många inte vet är att det är ju en otrolig kraft att köra en sån här bil. Alltså, jag har själv kört inte Formel 1 utan Formel 3. Var det väl inte heller, utan det var ju... Go-kart är väl... Lite väl mycket sagt kanske, men jag var en gång i Ullared och där har de såna här bilar där man lägger i en 5-krona då, så bara trycker man på gasen så här. Och nu hade jag bara 4 spänn, för jag såg de andra köra och det är mäktigt. Men alltså, jag tänker på Formel 1 och Ronnie Peterson. Alltså, han var ju en jätteduktig Formel 1-förare, om ni inte visste det. Men dessutom så var han jätteintresserad utav sån här fryst mat och konserver. Och det kommer ut en bok om det nu. Vad pratar du om? Ronnie Peterson och Findus. Jag tycker det skulle vara mycket mera sport
om det var riktiga bilmäckar som man skulle in till i depån. Alltså 400 meter för mål. Depån, hallå! Ja, i bulten. Ja, är det depån? Depån. Ja, vadå? Vad är det för fel då? Får inte in femmans växel. Inte in femmans växel. Ja, tjenare. Det kan ju vara vad fan som helst. Va? Jag kan säga så här, alltså, det springer ju iväg en del. Men så där går det när man låter kärringen ratta. Alltså. Nu har jag bränt lamellerna. Alltså. Vad är det för kärra du kör? McLaren! McLaren! Ja, varför pratar jag med dig då? Det är Svante som har McLaren. Nu är Svante hemma med sjukbarn den här veckan. Så att, jag föreslår att du ställer kärran, låser och tar bussen. Alltså. Om jag säger 1210 mil, 32 dagar och 10 länder, vad säger ni då? Det är långt. En gång till, 1210 mil, 32 dagar och 10 länder. Ja, vi skulle till Ikea i Barkarby. Någonting gick väldigt snett på det. Ungarna grina och det var ett helvete. Paris-Dakar. Tack. Nej. Paris-Dakar. Om jag säger piska och nosgrimma, vad säger ni då? Att jag var ung och jag behövde pengarna. Men, det var en erkänt duktig fotograf. Nej, visst var du. Vem sa det då? Trav, Thomas, tack. Rätt. Om jag säger bröderna Fåglund, vad säger ni då? Nej, jag föredrar ju systrarna Graf. Men... men visst, nej, jag ska inte vara omöjlighet med dem. Var inte frukostflingor, något med Vårgårda eller något sånt? Vårgårda. Kan man säga. Pettersson kan man säga. Vårgårda ris. Frukostris. Ja. Ja, vi talar alltså... vi talar alltså om en sport som är... Cykel, ja. Om jag säger Lombardiet runt, vad säger ni då? Jag tror att det är en hel kväll med Yvonne Lombard. Jag är osäker faktiskt. Ja. Men vi chansar på det i våra slag. Frågan Mats, B kan vi inte. Mats, vad är det? Cykel. Cykeltävling, alldeles riktigt. Varför åker Susanne Ljungskog så ofta till Tyskland? Men Susanne, du åker ju till Tyskland rätt så många gånger om året. Varför då? Nej, men alltså, hur många gånger om året åker du dit ungefär? Jag åker fyra gånger. Fyra gånger? Fyra. För att jag tror inte du behöver åka dit mer än en, kanske två gånger om året nu. För nu har de ju ändrat reglerna, så nu får du ta med dig 5 liter sprit och 5 liter dit. Man kunde, när vi var ute och tränade kunde vi se om det var tjej eller killa som var ute på träningspasset i snön, i pissspåren där, i snön. För att om det var så här, i snö kan inte säga, om det var långa såna här... Sån här kissspår. Då var det killar, för de står så här. Så. Och om det var såna här kissspår, då var det tjejer, för de står så här. Min fråga gällde alltså, vad är det egentligen som Susanne gör i Tyskland? Vet inte, men hon tränar ju alldeles för jättemycket här i Sverige. 1000 timmar om året, eller vad är det? Mm. Något sånt. Mm. Det är fantastiskt. Det måste vara mest i Sverige nästan. Ja, det finns en till som är värre, va? Det är han, Jan och Karlsson. Han är ute och cyklar 24 timmar om dygnet. Alltså, finns det någonting härligare än att en kall vinter eftermiddag trycka ner sig själv i soffan och därifrån följa 5 milen på Holmenkollen eller andra åket i Madonna? Ja, det gör det verkligen, kan jag meddela. Själv så föredrar jag en enveckas resa till Barbados. Men ändå så får man ju tacka Gunde, Anja och Ingemar Stenmark för alltså alla de här oförglömliga stunderna. Själv blir jag alldeles nostalgisk när jag tänker på Ingemars totala överlägsenhet under både 70- och 80-talet. Vad
Vad gjorde man för regeländringar för att kunna få stopp på Stenmark? Det är ju inget nytt det här med att man ändrar regler för att hindra framgångsrika idrottsmän. Det är till exempel Brolin, när han var på toppen så ändrade de reglerna så att krogarna hade öppet till 5 på morgonen. Det gick inte att säga. Om Stenmark skulle ha satsat på någon annan karriär, då tror jag han skulle ha kunnat bli en riktigt rutten lärare. Sådär, magistern, vad blir 75 genom 8? Det går inte förklar för den som inte begriper. Det är rätt intressant. Både Ingmar Stenmark och Anja Persson är ju från Tärnaby. Och jag har faktiskt varit där och ett sånt hålligång har jag inte varit med om sedan jag låste in mig i bilen på alla andra långtidsparkering. Jag var ju på skidresa med mina klasskamrater i Sölden 82. Och där var det många som reagerade på att jag tvärt emot Stenmark här då var så oerhört underlägsen. Alltså att jag var oerhört mycket sämre än de andra på åka skidor. Så jag vill minnas att om det är ett tillfälle så... Det är så lustigt, för att då så klädde de av mig naken och smorde in mig i Kumbelandsås och hängde mig så att säga, upp och ner i en sån där sittlift med en Toblerone i skeriffen och en där, stor sån här satsuma i munnen och så hängde och så tryckte de på nödstopp så jag blev ju hängande där uppe i fjället och jag fick så här frostskador i knävecken här, en spricka i skenbenet där. Och här, jag hade så roligt på den resan. Och vad är topplösa? Men vilka tider. Man saknar det där. De var helt topplösa. Detta vet inte vem det är, men förnamnet är samma som en sångerska som heter Folker i efternamn. Jessica. Ja. Jessica Folker? Nej. En kläaffär i Sverige, sån här kedja. Inte Kappahl, men... Nej. Lindex. Ja, fast tar du bort exit och så sätter... Det var ju kanonbra, vad jag lät om lite tidigt. Lindex, ja. Jessica Lindell. Ja, och så heter du till efternamn. Alltså, Jessica Lindell Morgripa. Du får börja någonstans. Ja, det var bra att börja, ja. Men det är inte alls det. Vi har en handduk och så för att få in den i skåpet så måste man... Viklund. Jessica Lindell Viklund. Nej, men vikerätt. Vikare. Ja, vikar. Vikar. Ja. Jessica Lindell vikar. Och så elit, inte Silversparre. Nej, det är inte det. Inte en stad, utan en liten... Vikarby. Ja. Ja! Jessica Lindell Vikarby. Så vad jag förstår så är det ju Anjas pappa som lägger de här banorna. Det är klart att hon vinner då. Så. Nu då, Anja Gumman, ska vi göra så här. När du kommer in i branten så håll du höger. För det har jag lagt en stor gammal capricciosa som Renate Gert kör in i. Och när du kommer in i flanken så håll ut där och den. För det ligger en trampmina som skickar Gerg åt helvete. Det är ändå, jag måste säga, man ser ändå, du har vissa likheter med Anja. Jaha. Alltså när du är på krogen lite, det är samma sak. Du är också så här rakt på, aggressiv och gränsla var tionde. Så där. Ja, det är... Jaha, så då, det var ju snällt sagt. Då kan jag bara tala om för dig att jag träffade ett fruntimmer som du hade raggat upp på en krog här en vecka. Och var fruktansvärt besviken och sa att du hade vikkäpp. Det är inte sant. Jag vill byta lag. Men du är kompis med Anja Persson också. Och hon har liknat dig vid en liten envis tax. Ja, vad snällt. Hur skulle du vilja karaktärisera henne? Som en liten säl. Det är hon alltså tar nu och satsar så stenhårt på de här fatgrenarna då, bara för att få de där extra poängen. Så olika det kan vara liksom. För mig hemma, det räcker att jag fäller ner toalocket så får jag extra poäng. Men du, det här hopp, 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 hopp. Du vet, som de säger när man åker. Ja. Vet du var det kommer ifrån? Nej. Det kommer från Schweiz. De är ju kända för att vara snåla i Schweiz. Och du vet det, hopp, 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 har du betalt liftkort? Hopp, hopp, så. Okej.
När utnyttjar man den så kallade äggställningen? När man ligger med en broiler. Nej, nu ska jag faktiskt, jag kan lite på. När man åker störtlopp. Ja, det är rätt, bravo. Om jag säger parallellpuckel, vad säger ni då? Ah, systrarna Graf. Nej, vänta. Nej, förlåt, jag skäms. Det är ju parallellpuckorna. Det är någon sån här kamelrally i djungeln. Kamelrally i djungeln är fel. Big Brother Linda, nej. Det är väl skidor, helt enkelt. Jajamensan. Puckelpist. Ja, snowboardåkning. Snowboard. Ni får rätt för det. Vilka portar måste vara minst 8 meter breda? Studioingången till Så ska det låta. Till exempel. Robert. Inga namn nämnda. Och inga klämda. Nej, men portar, då är det väl någon utförs 8 meter. Störtlopp. Ja. Störtlopp, alldeles riktigt. Ja. Vem var först med V-stilen? Jannike Björling. Ja, den var hård. Det var fel. Nej, det var hennes första pojkvän, Jan Boklöv. Båda svaren är rätt. I söndags så avgjordes Vasaloppet för 80:e gången. Idag är Vasan bara en del av en hel skidvecka bestående av 7 olika lopp som i år lockade 45 000 personer. Ett nytt rekord. Men det sattes även ett annat rekord under veckan som arrangörerna var mycket stolta över. Vad är det för rekord jag talar om? Det var rekord i antalet bajamajer. Alltså det är sant. Sammanlagt 179 stycken och producerade över 82 ton bajs. Och alltså, det kan låta grovt, men så där mycket skit har jag inte upplevt sen Baccala var i Melodifestivalen. I Tjejvasan har de ju inte heller kranskullar, utan sån här kransmas. Alltså en man med folkdräkt, och det är oerhört stort i Dalarna. Det är som att bli Mr. Universum, alltså. Folk är oerhört imponerade. Ser du killen där med knätaket? Kransmas 94, 95 och 98. Otroligt duktig kille. En jättestort grejer. Det är bara i Dalarna det där det kan bli så stort. Ja, vad fan tror du? De har ju faktiskt ett extra Vasalopp nu också som de också ska med tydligen när det blir barmark. Ska man ha så här stavgångsvasalopp så att man kan även när det inte snö kan man köra. Men då gäller man måste bara köra klassisk stil så alltså. Man får inte skata. Är någon som har gjort en riktig svensk klassiker? Jag menar inte åka Vasaloppet och Vättern runt, utan en riktig svensk klassiker. Vad är det? Har varit gift med Lill-Babs, blivit ihop med Agneta Sjödin, blivit frälst av Runa Sörgard och fått en rotfyllning av Dr. Alban. Det är de fyra. Välkomna ska ni vara till Flottsbro skidanläggning, eller som den också kallas, Sörmland Sankt Anton. Och det handlar om parallellslalom mellan Annika Andersson och Robert Gustafsson. Och jag sitter här med experten Stig Strand. Vad tror du om dagens lopp? Jo, jag tror det är viktigt idag att man hittar en fin linje här genom branten idag. Och här ser vi Annika ta sig upp i liften, men var är Robert någonstans? Där. Ja, det är självklart viktigt att känna på föret ordentligt innan själva åket. Och då är vi tillbaka. Robert utrustad i latexhjälm och 2 vänsterpjäxor, sponsras som vanligt av Pensionärernas riksorganisation. Och där har vi branten. Och härlig stämning ute i backen. Maffigt. Då ska det vara dags. Skönheten mot odjuret på 350 meter lagg. Och nu du Stig blir det åka av. Ja, tycker Annika ser bra ut här när hon går in i branten där. Hittar en fin linje där, tycker jag. Men Robert som vanligt sent iväg, även om han nu är i backen. Sen in i branten där. Ja. Han är lite sen där i branten. 2,5 portar efter. Och nu Robert gäller att lägga in i högsta växeln här om du ska ha en chans. Annika går in i sista branten här. Hittar en fin linje här, tycker jag, branten där.
Men Robert närmar sig tycker jag. Frågan är om det här kommer att räcka för Annika. Bara en och en halv port mellan dem nu, 50 meter kvar. Robert fortsätter att knappa in, men det räcker väl inte, va? Bara en port, nej, det går inte. Annika i mål en dryg halv sekund före, men vilken fight, Steve. Ja, det var som jag trodde att det var branten som avgjorde det. Men Annika vinner. Stort. Alltså det här är världens största folksport, om man undantar fickpingis förstås. Och den här sporten blir bara större och större. Det är UEFA-kuppen, det är Allsvenskan, det är EM, det är VM, det är Champions League, det är Serie A, Serie B, hela alltihopa. Men man kan samtidigt undra om det är själva matcherna som är det viktigare, eller om det är det som är runt omkring som gör sporten så stor. En korv med bröd i pausen, eller en tv-brynja när man sitter i soffan där. Eller kanske tillhörigheten med klacken. Svenska fotbollsförbundet ville förbjuda alla förnedrande ord i ranse. Bajen, bärs och rakade brudar. Det är inget sånt längre. Utan nu är det liksom bajen, bärs och fria, moderna, intelligenta kvinnor som står upp i ett mansdominerat samhälle. Bajen, bärs! Men de här firmorna då, va? Ja, de här firmorna är olika lag som, liksom, som träffas innan och liksom slåss på bestämda platser bara för att de ska göra det. Liksom det är, nu har vi som väl inte så mycket i de mindre städerna, jag vet, i Vetlanda. Alltså, firman i Vetlanda består av en pensionerad revisor och så har han killar som jobbar i tobaken nere vid stationen. Och de brukar träffas nere i parken och ge varandra var sin lavett, och det är ju himla konstigt. För de håller ju på samma lag med, vet du. Men man måste ändå vara ganska kreativ och begåvad för att komma på de här ramserna. Jag tycker Helsingborg har faktiskt många jättebra som är O-A-O-A-E, vi är helsingborgare. Den är bra. Men sen har ju Häcken gjort en variant på den då. O-A-O-A-E, vi är Häcken. Men den är inte bra. Vad syftade Glenn Hussein på när han sa spontant känns det helt horribelt? Att ligga sked med Lasse Kink. Är han i bisittare ju? Kan han ha sagt det i samband med någon match? Jo, att de väntar med den bästa spelaren till sista minuten med att sätta in den bästa spelaren kanske. Nej, det är fel. Det här handlar om att Fredrik Ljungberg inte fick spela mot England. Vilket gemensamt namn hade fotbollsspelarna Gren, Nordahl och Lidholm? Gonorré. Enkelt. Ja, det är bra. Gren och Li ska vara. Ja. Efter att ha tagit hem VM-bronset 94 så blev ju Tommy Svensson helgonförklarad och en av Sveriges mest beundrade förbundskaptener. Tommy har ofta beskrivits som en ganska annorlunda lagledare. Bland annat så gjorde han något speciellt för att peppa spelarna inför varje VM-match i USA. Vad var det han gjorde för att peppa grabbarna? Många coacher går ju igenom matcherna i huvudet. Tommy tog en spritpenna och gick igenom matcherna på huvudet. Det passar det här. Ni är här. Tack. Ja, det är fortfarande imponerad. Så det här 94, det är ju någonting man aldrig glömmer. Jag tror att alla svenskar vet precis vad de var den där sista matchen och vad man gjorde. Så där, det har blivit lite grann med den som är med Normans torgsdramat och med liksom Palmemålet. Alla vet vad de var när det hände liksom, eller som när Lasse Kronér gick över, tog över bingolotto och sådär. Vad gjorde du när Kronér tog över bingolotto? Jag slår över till Robinson. Men han har väldigt bra röst. Jag tror att du kanske gjorde så här. Att du gick in i omklädningsrummet så här. Och så körde du barnpedagogik. Så här med spelarna. Och så körde du lite sån här dockteater med systerystrum. Lindstrumpa så här. Ja, jag är kolroten Henke Larsson. Vad heter du? Ja. Ja,
jag heter Dahlin. Jag är så fin, Martin Dahlin. Jag har ingen flicka, men duktig på att nicka. Jo, vi ska hålla ihop. Ja, men glöm inte att dricka så ni inte får kramp. Vi ska dricka. Jag såg. Och där fick Robert ett rykte till. Jag tror faktiskt, alltså det, jag vet att det där är bara en snäll yta. Nej, för fan. Flaskan. Det brukar gå. Åh, herregud. Rätt svar är att Tommy läste dikter av Karin Boye. Och Tommy läste faktiskt inte bara inför matcherna utan också efter matcherna. Och vi har hittat ett autentiskt utdrag här från ett av omklädningsrummen som blev kvar efter matcherna. Och det är en dikt av Karin Boye. Och bara för att ni ska få en förnimmelse om hur det kunde vara i den här laddade stämningen innan VM-matchen och Tommy kliver upp så... Om du skulle vilja läsa bara. Hur har du fått tag i den här? Ja, det är inte jag, det är redaktionen. Jaha, ja. Det är inte den väl, visst gör det ont när ljumska brister. Jo. Ja, just det. Tyst, nu slocknar stridens vilda lågor. En morgon gryr så strålande och klar. Av alla mina tusen vilsna frågor, blott en nu lever i mitt hjärta kvar. En sista rest av många svåra plågor. Vad fan ska jag göra med Anders Lindpar? Och sen har vi tränaren i Arsenal. Fotboll. Wenger. Ja, och förnamn då. Annars blir han så sura. Säg förnamnet. Det heter nästan som Arsenal också. André. Va? André. Säg det fort. Assi. Berätt. Det här är en rumänsk fotbollsspelare som inte är smart i loafers. Inte. Dumitrescu. Ja, vad är det för namn? Men har ni tänkt på hur Tommy Söderberg går? Han ser ut som en sån här sjörövarkapten med ett dubblat portvinstår. Okej, grabbar. Då säger vi så här. Det är träning. Kom igen. Härligt. Dubbla led här. Stinge dubbla led under här. Nicka kulorna ut på andra sidan. Här. Så är jag. Nu straffträner jag 5 minuter så går jag och sover i cykelstället här. Okej. Det märks ju att Tommy Söderberg redan har börjat träna lite med U21-landslaget. Man hör det på hans jargong. Jag hör hur han snackar häromdagen. Han försöker passa in bland yngre killar nu och är lite sådär. Säg så här. Hubba bubba. Backstreet Boys. Men hallå? Ja. Han är yngre. Men har du spelat i landslaget? Jag har spelat i landslaget men inte under Tommy Söderbergs ledning. Nej, det är inte så vi. Ja, så ser jag så gammal ut. Nej, då, inte alls, men inte så bra. Tack så bra. Vem var kapten då? Var det Åby? Det var Åby det. Åby Eriksson, ja. Och vad han sa så här när han gick ut med planen där. Åby. Fan, här går man och glanar upp ena sidan på planen, ena planen upp och planen ner. Men knulle som är så roligt, det får han aldrig göra. Vad heter David Beckhams äldste son? Old Spice. Det är smart. Ja. Nej, det är han som är döpt efter stadsdelen, Brooklyn. Brooklyn, det är rätt. Bra, Ulf. Vem har sagt, jag är tillgänglig rent medicinskt? Prinsessan Lilian. Någon skadad? Ni kan inte. Nej, vi kan inte. Ja, kan du det här? Kan du det? Ja, det tror jag. Har du läst i mina kort? Ja. Lite, ja, var ärlig. Okej. Vem har kallats svensk idrotts gentleman? Ja, det vet jag inte, men jag har chansar på Pia Sundhage. Nej, stämmer inte. Det gör han säkert sång. Vilket slag i Svensson? Stämmer! Oh,
av Josefins styrkor är att hon är ruskigt snabb. Det är en egenskap som faktiskt leder till problem ibland. På vilket sätt är Jossans snabbhet ett problem för henne? Det undrar jag. Vad är det att prata om och ta upp och tjata om sådana grejer? Jag fattar, jag bryr inte om dig, Jossan. Det... Men jag tycker, det ska alltid vara negativt. Så skit i det. Bara liksom säger om du är för snabb, bara slå dig ifrån dig. Det brukar du göra, Robert, när din fru säger att du är för snabb. Det är inte bryr sig om. Du har rätt. Det är intressant, för jag har faktiskt precis tvärtom, alltså jag har mer fått kritik för att jag inte är, att jag är för långsam, eller inte att jag inte fått kritik kanske, men att jag liksom har, att en del tycker att jag har sagt att jag alltid, inte alltid kanske, men att jag ofta är för, att det tar för lång tid för mig innan jag liksom kommer fram till eller kommer fram till, men liksom, innan jag kommer till poäng eller till, ja, till punkten liksom, sådär, men det har jag inga problem längre alls med. Det är fantastiskt roligt, måste jag säga, att det här genombrottet som du gjorde liksom på den här matchen, du slog igenom, och så över en natt så var du ju då Jossan med hela svenska folket. Det är lite grann som Margareta Winberg faktiskt, när hon gick med i regeringen. Rätt som det var så var hon kossan med hela svenska folket. Ja, det var kul för henne. Ja, absolut. Jag måste säga, jag tycker det är så roligt det här, jag läste det någonstans, alltså, målvaktskarro kallades det nu liksom. Det ska vara så här mediegrej, man ska lägga till någonting till namnet, så det är målvaktskarro nu med hela svenska folket. Det är, man läser Robinson Sybeide. Så jävla dumt, hur många andra Sybeide känner man i världen? I år är det väl ingen som helst tvekan om vart Bragguld ska gå, eller hur, Caroline? Jag tror jag kan tala för hela svenska folket här när jag ser att årets idrottsprestation är Carolina Klyft. Fantastiskt! Hanna Ljungberg ska precis peta in bollen i 86 minuten när hon blir klämd ordentligt mellan två tyskor. Det är ingen rolig upplevelse, kan jag meddela. Inte för att jag har varit det, men jag kan tänka mig. Jag har varit i Hamburg en gång. Det var då hamburgaren uppfanns. Exakt. Jag satt faktiskt uppe i höstas på nätterna och såg på tjejerna faktiskt, men sen försvann TV-1000 för oss. Det här förnamnet är en fy attan. Nej, nästan. Jag kan säga, fy. Lite snällare, fy tusan. Ja, nästan, ännu snällare, ännu snällare. Fy rackans. Nej, fy. Fy för Sören. Ja. Five, alltså gay-grabbar i femma som gör five. Ja, just det, den där jag. Det är ditt område här. Ja. Fab five. Ja, just det. Ja. Fab har vi där. Fab. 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 Fab i. Ja. Fabian. Nej. Fab i. Fab i. Glas. I ring. I ring. Nej, en bokstav som ser ut så här ungefär. Fabio. Man häller upp vatten ur en liten kanna. Ja, och kanna och så... När kommer? Nej, inte ner, men mer plats. Plats? Var? Ja, kanna var. Och så det där runda igen. Hammarby på Råsunda. Vad hade de problem med? Gräset. Oh, förlåt. Förlåt, det var jävligt... Oj. Nu har jag gjort bort mig. Ja, oh, vad jobbigt. Hammarby. Annika om ett år. Ett gammalt... Gammalt rejält fruntimme. Ja, det kan man säga. Vi tar om det. Laban och Labolina, vad var Stöke. De? Stöke. Ja, och jag har redan Stöke. Sagt första delen. Råsen och Stöke. Förlåt, jag är ledsen. Där kommer Hedström. Volley! Åh, vilket skott! Samma kalaskott som ni minns mot. Första målet mot Uruguay. Ralf Edströms underbara mål mot Västtyskland i VM 74. Och som vi ser här så är Ralfs reaktion på det här drömmålet ganska samlad och inte alls så glädjefylld. Och det finns en speciell anledning till det. Det här var på 70-talet när haschdimmorna låg som tätast över den här arenan. Och då blir inte reaktionen... Reaktionen blir liksom inte större än så här då.
Det är helt otroligt alltså. Fan, det är helt otroligt alltså. Fan, det är en massa sköldpaddor på planen. Var fan är högerarmen? AB! Vet att du är högerarmen? Var är borta alltså? Det mesta inom idrotten är väldigt vackert. Men det finns undantag. Och då tänker jag inte bara på Ralf Edströms polisonger på 70-talet. Utan jag tänker mera på dem som inte kan hålla fingrarna borta från förbjudna preparat. Fuskarna. Det är nästan så att man skulle vilja ha ett eget mästerskap. Just för fuskare. Du, när vi ändå är här och filmar. Finns de här i bag-in-box? Tidigare i eftermiddags så genomgicks det obligatoriska dopningstestet som ju fått en allt mer central plats nu inom friidrotten sedan de tråkiga skandalerna förstås under 80-talet och början av 90-talet. Men det här verkar inte vara någonting som avskräcker vare sig Claes eller Thomas. Provar sig fram lite. Nej. Jag tycker det är klagligt att det har gått så långt ner i åldrarna med dopingen. Min son till exempel, han är 5 år gammal, fullt med finnar på ryggen och jättemörk röst. Pappa, ska vi titta på Alfons nu? Så när jag har pratat med hans tränare, jag lovar att inte köpa mer sån här skit. Det är inget bra. Men det ska tydligen inte vara så svårt heller att kolla vilka det är som använder det här THG. För en utav biverkningarna är tydligen håravfall. Tack för idag. Jag vill säga så här, när det gäller doping inom idrott, så har man ju sagt så här väldigt mycket att man skulle vilja stryka alla resultat som är från 80-talet, för då ansåg man att alla var dopade. Men då kan jag säga så här, till och med ett sånt land som DDR hade egna dopingtest under 80-talet. Och en idrottstjej som heter Marita Kock, roligt namn för övrigt, hon blev avstängd för att det visade sig att i hennes dopingprov fanns det spår av urin. Så att man har kollat detta under lång tid. Det är ju också det här med doping som är gamla östtyska. Det fanns en Katrin Krabbe som var löperska som var dopad något så fruktansvärt. Hon var dopad alltså med astmamedicin för hästar liksom. Man tänker först, hur fick de den idén för det första? Liksom, står man där på travet och gud vad de springer fort. Men, å andra sidan, hon erkände ju aldrig de frågade henne, men hon sa bara nej. Men nu vet de ju varför Sovjet var så överlägsna på 70-80-talet. De hade ryssfemmor på isen. Finska landslaget åt finska pinnen. En liten rund man som sjunger överallt. Som är bra för... Nu är ju han i premannen. Tack. Kryddor, kryddmärke. Timjan. Ja, det är en sort kryddor, men varumärke. Jaha, Kockens. Ja, Kockens i för sig. Och det andra stora konkurrenten är spanskt. Ja. Jesus. Maria. Ja, precis. Ja. Vad heter hela Tida Maria? Nej. Maria. Okej, vi tar det. Maria, jultomten på engelska. Santa Claus. Santa, ja. Santa och Santa Maria. Ja, Santa Maria efternamnet och förnamnet Thomas Pettersson. Va? Ja. Synonym. Förlåt, vi börjar. Ja. José Santa. På dagis sa man från Kongo. Bongo från Kongo. Ja, inte bongo. Byt ut första bokstaven. Ongo. Ja, första bokstaven ska vara... Songo, bongo, longo, Kongo. Efter L. Men mongo. Mongo, mongo Santa Maria. Ja. Big Brother tutte tjej. Linda. Linda. Efternamn? Medalen. Nej, som en blomma som är röd. Röd ros. Ja.
Och sen? Linda Ros... Vad heter hon? Rosendal. Rosen... Nej, Rosen... hon heter... Rosengren. Rosen... när man ska... när man tar luren för att ha... Hallå? Alltså... Ja. För att ha samtal... Vem det är? Va? Hallå? Tom? Snäcka på dörren i öppna så var... Ödsligt. Snäcka på dörren i öppna så var... Ingen hemma. Ja. Och så tar vi bara fasta där. Rosen hemma. Rosing. Ja, Rosing. Vad tycker panelen om Johan Myleks comeback? Han ska sluta och snurvla så förbannat alltså. Jag har ärligt talat, jag har inte sett så där mycket dregge sen där bröllopsfotot på Göran Persson när ni träffade. Otäckt. Otäckt. Jag tycker det otäckta är att nu har ju dopingen bredit ut sig till musikbranschen också. Så nu får ju tydligen han, Jan Teigerna, får lämna tillbaka alla sina sista platser i Melodifestivalen. Det är hårt. Det är tufft för den karen alltså. Det är konstigt. Saddam Hussein använde ju exakt samma träningsmetoder som en längdskidåkare när han var på rymmen i höstas. Ja, lite modifierat kanske. Men den där lilla gropen han satt i, den var ju till för låghöjdsträning. Ja, han var otroligt lik Thomas Wassberg när han kom upp. Vem har sagt, jag tror jag underskattade effekten av ett par öl? Det var Kenny Bräck, va? Wow. Nej, men det var han, den där tysken som spände på någon städerska innan. Boris Becker. Boris Becker, ja. Tack så mycket. Vad innebar en revolution för bowlingen på 50-talet? Burkölen. Nej, men det kan inte vara så svårt. Det måste vara den här... Nej, det är den här maskinen som plockade upp käglarna automatiskt. Bra, vän. Ja! Bra. Jag satt den. Vad brukar man göra för att tända travhästar inför ett lopp? Ja, det får du svara. Jaså? Ja, när jag gör det inte. Nej, det är, tack. Nej, men det är väl vitt vin och räcker. Eller? Fotogen då? Nej. Vad fjuttar på svansen? Rätt svar är att man brukar döva hästarna med bomullstussar i öronen. Aha. Tänder de på det? Nej, men här är en slamkrypare, detta kallas det. Vad man gör, man tänder inga hästar med att sätta in bomullstussar. Nej, men genom att dra ut dem sen. Ja, på upploppet, ja, men ställ frågorna så vi kan svara på det. Det här är ju makalöst, det har väl ingenting. Tack, tack. Välkomna till KTH-hallen och dagens kamp i tyngdlyftning. Vi ser Robert Gustafsson förbereda sig. Han använder ju ofta lustgas för att gå igång. Och där har vi motståndaren Malmberg. Robert har redan klarat 20 kilo. Nu personliga rekordet 40 kilo. Togs i lördags när han lyfte i Prenmannen på Café Opera. Och den sitter faktiskt starkt och lite oväntat av Gustafsson. Claes Malmberg då, som brukar baka scones precis före tävlingen. Och så lite ammoniak på det. Jajamän. Vi har alltså 40 kilo på stången. Skvaten ser fin ut. Upp i hävning. Inga problem. Ja, det här kommer att bli mycket tufft för den tanige Gustafsson. Som alltså nu ska upp igen. På tuffa 50 kilo. Pusset. Men vad är det som händer? Det verkar som han har en felviktad stång. Ja, domare Lövlin får komma in och assistera. 30 kilo på höger och bara 10 på vänster. Men Karn vägrar släppa taget. Det här är ju patetiskt. Släpp nu, Gustafsson. Du får ju en chans till. Så ja. Klas igen. Titta på sitt kvarskatte besked. Och nu är det 50 kilo. Ja visst, han klarar. Och nu måste Robert faktiskt överträffa sig själv. 50 kilo. Stången väger 25. Men han är för svag. Det blir Claes Malmberg som tar hem tyngdlyftningen med sina 50 kilo. Tack.
Det finns ju sporter som tidigare bara utövades av det fina folket eller av riktiga gottställtare. Men tack vare profiler som Björn Borg, Annika Sörenstam och Malin Bajard så har de nu blivit lika folkliga som Göran Persson eller varför kanske inte Mora Träsk till och med. Flera representanter för just de här sporterna har varit gäster hos oss i Time Out. Min absoluta favorit, det är nog sportkommentatorn Göran Zachrisson. Göran, ibland har ju vi då använt oss av dig i detta program att citera därför att vi tycker att det är så fantastiskt ord. Du är som ett ordbehandlingsprogram fast åt fel håll. Och det, jag måste, om jag får citera dig bara och fråga lite kring citaten. Vad det är för film som har gått i huvudet. Och vi börjar med, hans skor är som en jordgubbe, den hoppar upp och ner. Har du sagt det? Det har du sagt. Ja, det är smart, det är väldigt smart alltså. Jo, vi har förstått det, men inte på vilket sätt. Nej, den måste jag säga, den får jag tänka på lite. Ja, det har vi gjort en hel del. Jag tror att han menar på midsommar, först åker de ner och sen framåt kvällen så kommer de. Det är ett citat till här. Det är så svårt att kontrollera studsen. Det kan man inte ens göra i verkliga livet. Det tycker jag däremot är en stor filosofisk tanke. Ja. Och om du inte riktigt begriper den så kan jag inte hjälpa dig. Jag tycker jättemycket om Göran, du får inte missförstå det. Du är en av, du är ju faktiskt snobbsportens kommentator i Sverige. Jag skulle vilja ha en motsats till Göran faktiskt. En sån här arbetarsportkommentator som ja, välkomna då för helvete till folkrejs här i Veringa. Ja, nu jävlar ska det bli åka av. Det kan jag få på. Klappa er och höja skinkhalvor på. Nu är bilastupphållaren på startlinjen där. Kör nu för helvete som inte gjort här. Där de i väg, ja. Bulten Persson får 20 meter på rätt. Han kör med skollat ollon genom första böj. Och upp på rakan, där brinner ni röva på. Jättar vad det går. Det är en helt annan grej i och för sig, men det var roligt. Alltså, Elin, den här svenska, hon är ihop med Tiger Woods. Och hon, när hon ringde hem till sin mamma för att berätta det, så skulle hon berätta att hon var tillsammans med en amerikan som spelar golf. Men det var dålig linje, så mamma tror att det är en marokkan som lägger golv. Jag trodde ju länge att golfare var lite kaxiga och sådär, lite stöddiga och sådär. Men så hängde jag med en kompis till hans golfklubb. Och det var de inte alls. De var dumma i huvudet. Vad ropar en golfare när en boll är på väg att träffa någon? Yes! Ja! Mitt i prick. Äntligen! Tony. Four. Vad kallas området utanför en golfbanas gräns? Lidingö. Enkelt. Ja. Out of bounds. Inom golf, vad är ett annat ord för utslag? Eksem. Det är drive faktiskt. Men eksem, ja, låt gå för det. Det är ju rätt i och för sig. Nu ska vi faktiskt pröva på någonting som vi kallar den lilla specialronden där vi testar våra gästers kunskaper om sina sporter. Ett poäng för varje rätt svar. Vem vann damfinalen i Wimbledon 1964? Den smäckra brasilianska Maria Bueno tog sin tredje seger där och hon vann över Margaret Smith Court i finalen. Tämligen enkelt. Ja. Bra! Bra. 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 Ja. Ja, är du säker eller vill du ringa en vän? Jag tror inte att det finns någon annan att ringa här. Mats Wilander vann Franska öppna 1982. 17 år var han. Ja. Osidad.
Ja. Och nu till min fråga. Vilka var setsiffrorna? Jag har mött argentinaren Guillermo Vila som har vunnit 6 turneringar. Följdes innan matchen pågick 4 timmar 44 minuter. Och den betraktades en fransk tidning som lika ointressant som att titta på hur målarfärg torkar. Det blev, siffrorna blev 1-6-7-6-6-0-6-4 till Vilander som var starkt förkyld vid tillfället. Och blev ändå yngste manliga Grand Slam-vinnare i tiderna. Efter det har rekordet krossats av Boris Becker och Michael Chang. Och då är det, och då är han ändå vårt lags svagaste kort. Men det är intressant egentligen, om man tänker på det, att det är väldigt många utav de riktigt bra tennisspelarna är ju smålänningar, har kommit från Småland. Väldigt många av de bra pingisspelarna har kommit från Halland. Ja. Och väldigt många utav puckorna i Big Brother är stockholmare. Men herregud, om du har bevakat Wimbledon i 40 år... 38 nu. 38 år. Ja. Det innebär att du har inte firat en riktig svensk midsommar på, sen början på 60-talet. Du har aldrig svett i det. Det var ett intressant påpekande. Då ska du få en snabb version av en svensk midsommar här. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Sonja, kan du ge mig matchutgillen? Sjung hopp för alla lej. Vill du ta en liten frisk luft, gumman? Jag älskar dig. Och så älskar dig. Aj! Aj, jag trodde att ni hade skilt er. Har ni en gång med människa? Kom upp och lalala. Liten nypa luft bara. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Det är det är något konstigt med de här tenniskillarna med. Alltså, jag vet inga som avbryter för allting. Alltså, det är avbrott hela tiden när det gäller tennis. Liksom. Man kan tänka sig, är de likadana hemma, de där killarna? Liksom, de har börjat mysa till det på kvällen där med gumman. Och man kan väl säga att de har gjort första setet klart, om man säger så. Och så bara bryter de. Liksom. Går ut i sovrummet, liksom. Går ut och sätter sig i vardagsrummet på en stol. Sätter sig ner, torkar lite svett, tittar lite hållökt framför sig, dricker lite vatten, fingrar på skaftet lite grann. Sveriges Davis Cup-lag stod för en rejäl bragd när man besegrade Australien på bortaplan häromsistens. Under dubbelmatchen så försökte publiken störa Pim Johansson när han skulle serva. Och det här föranledde svenskarna att protestera hos domarna. Hur försökte publiken störa Johansson? Det här är enkelt men också tragiskt. Det var ju alltså en fet australiensare som drog ner byxorna och Mona var visade sina rödflammiga skinnkalvar. Det är tråkigt. Det som var bra var att Pimpim, han är ju närsynt. Så han tänkte bara, gud vad roligt att statsministern är. Det är ju rätt, bra, rätt lustigt namn det där, Pimpim, som tablettasken. Ja. Men hans brors smeknamn är ju inte lika lustigt. Han har ju kört ju ner sig där i tinneträsket, sniffar mycket tinner och sånt. Vi tar tal om Lim Johansson. Ja, de har ju en lilla syster med där som är galen i att göra rent badkaret. Hon heter väl Vim Johansson. Just det, ja. Just det, deras far var mycket bra spanare. Krim gjorde. Jag måste säga, men tennisorganismen också, jag är trött på petiga tennisspelare. Det är, de ska serva och det räcker att någon bara säger så bara, hopp, kan inte jag serva? Alltså man säger liksom inte foppa så här, det är OS Lillehammer 94, ska lägga straffer. Så bara, hopp, det går inte det att lägga straffen här. Så in med mer hockey, tennis, så bara, halvnakna cheerleader, säger någon trist långboll, okej domaren liksom. Mår ni bra? Jag har inte! Vi är action! Ja. Tack! Under våren så har Malin tagit hjälp av friidrottslandslagets kapten Ulf Karlsson som har tagit fram en helt unik träningsmetod för Malin och hennes hästar. Och jag undrar förstås vad det här är för träningsmetod som Ulf Karlsson har tagit fram. Han har lärt dem att floppa över sådär. Friidrottsligt.
Är det så, Malin, när man har en häst att man blir liksom, man jobbar sig ihop till ett team då med en tränare eller? Ja, man blir ju team, jag och ryttare och häst. Ryttare och häst. Mm. Ja, jag tänkte att det blir lite som i tennis i dubbelpar så här, fast men den skillnaden då att Jonas Björkman skulle bli rätt sur om Pim ställde sig och sket i tiebreak. Ja, men det blir konstigt. Men kan du känna när du kommer in på i hopparenan att det här kommer gå som smort. Det här, nu är vi båda, nu är vi ett. Så känner man ofta, men det inte alltid blir så. Vems fel är det då? Det är säkert mitt. Man du kan säga hon hör inte rätt ändå. Du kan säga. Hon får allt bandat efter. Okay. Ulf Karlsson har alltså infört intervallträning för de här hästarna. Intervallträning innebär ungefär att man varvar perioder av intensiv aktivitet med korta pauser. En metod som sägs ha grundats av Clark Olofsson. En tennisspelare som spelade mycket. Wayne Gretzky. Nej, inte Wayne Gretzky. Han var tennisens clown. Clown? Ja, på 70-talet. Vecke. Rumänier. Eller, Vecke. Förnamnet är någonting som man hugger gräs med. Gräsklippare? Nej. Nästan. Lie, men så det är bokstaven som mitten kommer i början också. Liel. Nej. Lil. Nej. Efter jag vet inte vad. Lienfors. Nej. Lin. Nej, vad heter det man hugger gräs med? Lie. Ja. Ja, Lie. Och så är det bara ska det är Lie, ja. Så har jag ska jag föra en bokstav före det, Lien. Ja, och det är Liel. Nej, det är för mitten. Illiel. Lia. Illiel. Illiet. Illi. Ja, du har inte hört det. Ja, det är alltså Illie är alltså förnamnet. Illie. Nastase. Ja, precis. Ah. Ett annat ord för titta. Se. Ja. Då har vi det. Kan ni det då? Och sen kan ni resten då? Har ni se? Se. Ja, sen så vi kommer ifrån. Pepparkakilla. Vi kommer ifrån vi kommer ifrån askedaskeda. Vad har ni här att göra? Vad har ni här att göra? Kan vi försöka nu? Vi kommer ifrån. Lägg tungan där. Ja, tack. Seri. Seripack. Tack.